Ja, 26 är lite annorlunda. Ibland kommer sådana också på provet, nationalprov. Skriv text till en uppgift som kan lösas med hjälp av ekvationen 30. Skulle göra så här. X är Patrik till exempel. Och X minus 8 är Chris kanske. Ja, på engelska blev det. Okay. Ja, det vill säga, och deras, Patrik är X-år. Nej. Chris ålder kanske kan vi säga. Chris. Ålder. Är 8 år mindre än Patrik. Kan jag skriva. Tillsammans är de inte där, de 30 år. Hur gamla är de? Så kanske det räcker väl. Det säger er en facit. 26. I en klass med 30 elever är antalet flickor 8 färre än antalet pojkar. Hur många flickor går i klassen? Det kan du. Det var jättebra också.